Hej, jag heter Anna Johansson och jag har skrivit novellen Körsbärsflickan. Körsbärsflickan är en ganska obehaglig liten novell som handlar om egoism. Det här kan vara det bästa jag någonsin skrivit. Säger inte så mycket för jag har inte skrivit så mycket, men det är ganska bra faktiskt. Om man säger så själv. Hoppas att ni gillar om ni läser det. Puss och kram och hej.